Per, till en svensk verklighet. Och hur ställer vädret till det? Snacka om nyhetsmorgonövergång. Det blir ju två. Ja. Vad sa du att man kunde kolla hur ställer vädret till det? Ja, absolut. På Bergsåker i Sundsvall, där kommer det att vara jobbigt. Det kommer att kräva sin häst och sin tränare och sin kusk idag. Och ni som bor i, nedanför Dalälven, ni ser ju hur det ser ut utanför. Det är inte så kul. Det är ju mest tråkigt och grått och blött och plaskigt. Så jag tänkte nu att vi ska få bara svepa in oss i en sån här härlig vinterfilt. Vi ska prata om en häst som startar idag. Det är jackpot på V75. Det kan bli 48 nya miljonärer med Weekend Fun heter hästen. Det är till att börja med en jättefin travhäst. Och killen som tränar, Daniel Wikberg, han verkar verkligen tycka om sin häst alltså. Och ni som vill ha er lite till livs nu med frost och snö och härliga miljöer, titta och lyssna noga. Så Weekend Fun har ju betytt väldigt mycket för mig. Han är ju en frontfigur i stall och han har ju gjort ett fantastiskt år. Och han, som häst är han ju helt underbar att hålla på med. Jag blir nästan gråtfärdig när jag tänker på det. Han är otroligt snäll och klok och han betyder väldigt mycket för mig. Det är på grund av Weekend man orkar lägga ner allt jobb man lägger. Det är jobb 7 dagar i veckan och han är ju en av ljuspunkterna på dagen när man får ut med han. Och som sagt, han är ju väldigt snäll och lättsam och som sagt kärvänlig. Så att det är svårt att beskriva riktigt hur han är, men han ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Han är väldigt enkel som häst och framförallt lugn. Det är så med de här bättre hästarna att de har ju det där lugna och han är väldigt klok. Så han gör ju inte mer än man behöver innan. Och det är inte först man kommer upp till startbilen han verkligen tar i. Liksom. Han vet vad det är frågan om. Så att, han har ju en fantastisk skalle och det är den han kommer så bra till för. Han är ju startsnabb, han är väldigt lättkörd och det gör ju att han är som komplett som häst. Jag har inte gått ut mot de här bästa hästarna kanske, det har jag inte gjort för jag är väldigt rädd om honom. Jag hoppas att få en lång och bra karriär, det är det som är förhoppningen då. Men som sagt, det blir väldigt spännande att se framöver hur mycket han kan utvecklas. Och vinna V75 är ju fantastiskt stort och som han vann i år finalen på Solvalla, det är ju det största jag vunnit någon gång. Så det betyder ju väldigt mycket att ha en sån här häst. Och som sagt att han är, jag har inte sett botten i han än. Han har ju inte behövt tag ut sig så hårt än så att det blir spännande att se. Han kanske eventuellt får till Frankrike också till sommaren, det har vi inte bestämt. Men det är möjligt att han åker dit också. Men jag har svårt för att skilja mig från honom så att jag blir nästan lite känslig. Det fick man ju en tår i ögat. Ja, men människor och deras alltså. Djur. Ja. Men och så där är det för väldigt många som har hästar. Alltså det blir som en naturlig del av familjen. Jag är nästan när jag tänker på våra hästar hemma där nu. Att det, ja, man hoppas ju verkligen att det går bra för Daniel och Weekend Fun. Vad härligt också att se dig så berörd. Ja, jag är lite trött också. Jo, jag förstår det, men ändå. Vad händer mer? Det startar en jättefin häst som heter On Track Piraten idag. Han är det varmblod som har tagit flest segrar på V75. Och Järvsö Fax, där ringer det säkert en klocka för många. Han är den som har flest V75-segrar. Och idag startar ett annat jättebra kallblod, Månprinsen AM heter han. Och han pratar fina hästar och underbara miljöer. Titta på det här då. Det är Anna Maria Öberg och det är Nestor Gunnar Melander som tränar och kör. Och det här är ju naturligtvis mångas favorit att vinna V75 idag. Mer svenskt
julvykort om det hade varit en snäde bakom eller inte. Det vet jag inte om det finns tillsammans med den där långa manen och hoskägget. Nej, man längtar ut i naturen i alla fall. Eller hur? Till fjällen inte minst när man får det inslaget. Det kommer inte att vara så juligt idag på Bergsåker. Men det kommer att bli spännande, det kan jag lova. Hur är det för hästarna när det blir så geggigt? Vet du vad? Det finns alltid representant från Jordbruksverket, banveterinären, som är där och kollar underlaget för hästarna. Och skulle det vara minsta lilla, då ställer man in tävlingarna direkt. Så är det, och det finns ingen risk för det nu överhuvudtaget. Mm. Utan just nu har man väldigt god kontroll på det här. Och din rad, vad satsar du på den här veckan? Två bra spikar. Här har ni Månprinsen AM, Zenit Brick och så Robert Berg tillsammans med Yr, som är allt annat än Yr. 14.30, följ våra sändningar då, det kan vara värt det hela. Oj, oj, oj. Ja,